Resan till Åland. Tisdagen den 24 maj 2016 åkte många från SFI till Åland. Man kunde äta matsäck ute. Här äter Adila och Sara frukt. Många ville bli fotograferade. Här är Karin och alla barnen. Här är alla lärare. Ahmed, Anders, Kate, Malla och Karin. Kiki fotograferade. Hisham spelar med sitt barnbarn. Båten hade 7 våningar. Barnen lekte i lekrummet. I baren kunde man lyssna på musik och dansa. På väg hem kom dimman.